Detta är Göteborg, hamnstaden vid den svenska västkusten. Fartygskaptener från hela världen är vana att navigera in mot Göteborg med hjälp av sjökort och kompass. För oss andra är en lokalisering av det här slaget lättare att minnas. Så här såg Göteborg ut på 1700-talet, ett betydelsefullt skede i sjöfartens historia. Till skydd för staden och inloppet till Göta älv anlades Älvsborgs fästning, som omnämns redan på 1300-talet. Men varken den eller de en gång så mäktiga skansarna Lejonet och Kronan har i våra dagar någon militär betydelse. På 1600-talet gav Gustav II Adolf Göteborg stadsrättigheter. Hans förhoppningar om staden har till alla delar infriats. Fullriggarna, som förde rikedomar från Österns länder, har fått vika för att landjättar och snabba linjefartyg. Här är Svenska Lloyds Britannia på utgående med London som mål. Systerfartyget Patricia har just kommit i hamn. Som en stolt svan styr svenska Amerikalinjens Kungsholm ut mot New York. Medan Fredrikshamnslinjens prinsessan Margareta lättar ankar för sin dagliga tur till Jylland. Men även på den vägen kan färden gå till fjärran länder. Bilister till kontinenten väljer gärna denna rot som en genväg till Tyskland. Från alla världsdelar strömmar råvaror och färdiga produkter, kaffe, bananer och sydfrukter in i hamnen. Göteborg har blivit Sveriges stora inlastnings- och utskeppningshamn. Kilometerlånga rader av lyftkranar lossar och lastar varor för miljoner. Men här seglar 34 000 tonnaren Caronia upp för älven. Hon är en av de många turistfartyg som årligen besöker Göteborg. Och låt oss slås lösa en stund och se på staden med turistens nyfikna ögon. Förbi tornet med kvinnan, sjömanshustrun som spanar ut mot havet, passerar vi Göteborgs museum, en gång det mäktiga Ostindiska kompaniets högkvarter. Det fäster oss genast vid de många kanalerna som ger staden ett moderiskt intryck. Framför centralstationen med tågförbindelser till alla delar av Sverige ligger Drottningtorget, som är knutpunkt för den lokala trafiken med bussar och spårvagnar. Inte långt från Drottningtorget ligger Brunnsparken med vattenspelande staty och lummig grönska. Den som njuter en stunds vila i parken har god utsikt ut mot Gustav Adolfs torg med flera offentliga byggnader. Karl den IX:s ryttarstaty håller vakt över den brusande trafiken på Östra Hamngatan, ett av de livligaste stråken i Göteborg. Gatan lummigare, den byter namn och heter nu Kungsportsavenyn. Men där lämnar vi jäktet i trafiken en stund, för här ligger en av Göteborgs fridfulla oaser, Trädgårdsföreningen, där vi kan finna ro och frid mitt i en bullrande stad. Men vad nu? Bilar på sandgången? Vilka får sådana favörer? Se, här kommer 20 aspiranter på titeln Miss Europa. Och sen de konstaterat att Göteborgspressen ägnat dem tillbörlig uppmärksamhet, är det tid att njuta av blomprakten. Här känner sig Miss Holland hemma. Frågan är vem som är vackrast, hon eller tulpanerna. Thank you.
I trädgårdsföreningen finns också ett växthus med tropiska blommor av olika slag. Vill man så att säga studera mera på djupet kan man förflytta sig till akvariet i Sjöfartsmuseet. Vanlig västkustfisk, torsk, kolja och vittling och en och annan haj och rocka. Men det finns också långväga och sällsynta gäster från tropiska oceaner. Nej, nu måste vi ut igen i solen. En rundtur med paddan under stans broar och ut till hamnen får man absolut inte försumma när man gästar Göteborg. Inte bara i trädgårdsföreningen som blommorna finns. Hela staden blommar. Göteborgaren älskar blommor. I parker, längs gatorna och i trädgårdstäpporna kring de egna husen. Den som kommer till Göteborg med kulturella intressen har många möjligheter och kan inte undgå att söka sig till Götaplatsen. Här ligger Göteborgs stadsteater och konstmuseet. Mitt ute på piazzan står Carl Milles Poseidon som något av symbolen och själen i det som är Göteborg. Och så konserthuset, centrum för ett rikt och mångskiftande musikliv, inte bara för Göteborg, utan för hela landet. Runt kring stadens centralare delar i en allt vidare cirkel kommer nya bostadsområden till. Höghusen skjuter i höjden i Guldheden och Kortedala. Men handeln är koncentrerad till centrum, där de många välsorterade affärerna ligger tätt. Varsågoda, vi tar en stund för shopping. Och blommor dominerar saluståndet. Men nu är det dags för lite mer uppsluppen rekreation. Låt oss följa med rödrockarna till Liseberg
Göteborgs färgglada nöjescentrum för hela familjen. I den blå sommarnattsskymningen vandrar vi hem till hotellet. Men nästa dag är vi ändå uppe i ottan för att se fiskhamnen där alla de vita fiskebåtarna kommer in med sina fångster från Skagerrak och Nordsjön. Fiskar och skaldjur av olika storlekar och slag trängs i lådorna. På fiskauktionen får tillgång och efterfrågan bestämma priset på havets läckerheter. Så går fisken ut till affärerna och fiskaren seglar hem till sitt. Ute på stan vimlar av cyklister och bilar. Göteborgaren är på väg till sitt jobb. Det ryker i fabrikskorstenarna och dundrar i fabrikerna. Göteborg är en betydande industristad. På Volvo har monteringsbandet startat
och bilar börjar växa fram i en jämn ström. Karosser singlar in på plats och motorer monteras. Så rullar rader av blänkande helsvenska bilar av bandet ut i vida världen. Skinande och blanka i sin stålhårda glans är SKF:s kullager. Här i Göteborg ligger moderfabriken i en världsomspännande organisation. Kullager och rullager spottas ut i stora automatmaskiner. Men här är det fråga om precision till dess yttersta gräns och många tempon måste göras manuellt. Plåtar, master och röd mönja väver reflexmönster i vattnet vid en annan storindustri i Göteborg. Skeppsvarven, av vilka Götaverken är ett av världens största, producerar årligen ett väldigt tonnage och även motorer. Små och stora fartyg tas in i dockan för reparation och kontroll. En norsk valkokare får en välbehövlig översyn efter strapatserna i Antarktis. Här ligger varven i rad. Götaverken, Eriksberg, Lindholmen. Nu är arbetet för dagen slut och färjorna går i skytteltrafik med alla som vill hem. I kväll går omklädseln raskt, för Göteborgskamraterna spelar hemmamatch på Ullevi. Hur ska det gå för det blåvita laget? Samspelet flyter fint, det ser farligt ut för motståndarelvan. Ja, så ska det gå till. Bollen går ner till den rätta målburen till publikens stora förtjusning. Men inte alla vill sitta på fotbollsläktaren på fritid. Slottsskogen är en vidsträckt park med många idylliska motiv. I Slottsskogen lär Svenska ungdomsringen alla som har lust hur man dansar svensk folkdans. Om det är sommarsöndag och strålande sol lämnar göteborgaren sin stad. Härliga badvikar finns det gott om i omgivningarna. Det här är Hovås havsbad med sandplage och varma klippor, allt efter smak. Vill man träna simning kan man stanna i stan och simma i en grönskimrande swimmingpool. Men så kommer kvällen igen och Poseidon får guld i sin våta lyra. En stillsam ton från ett dragspel lockar oss ner till hamnen.
Hela hamnen har fått ett skimmer av levande guld. Vi börjar förstå varför göteborgaren så högt älskar sin stad. För honom är den inte bara Sveriges port mot väster. Den är den gyllene porten.